Ja, det är för att väst inte ska stödja Ukraina. Vi ska bli avskräckta och vi ska sätta oss i båten bildligt talat och göra som Ryssland säger. Och här får vi då välja om vi ska låta oss kuvas av de ryska hoten eller om vi ska behandla dem med, ska vi säga, den risk som det innebär. Det får vi överväga. Men fortsätta på det som vi anser är rätt och riktigt. Och det är ju vad jag tycker är den rimliga hållningen. Vad kan ett sånt här uttalande ha för påverkan på säkerhetsläget i Europa enligt din bedömning? Ja, han höjer ju, ska vi säga, den retoriska hotnivån. Jag vet inte om det här nödvändigtvis betyder att läget är farligare, men han vill onekligen få oss att tro det. Mm. Och varför tror du att han gör det här uttalandet just nu? Ja, det går dåligt för ryssarna generellt. De vill hamna i ett bättre läge vid eventuella förhandlingar som jag inte tror står alldeles nära, men framförallt att föra ett ostört krig i Ukraina. Att väst ska sluta stödja Ukraina, och det tror jag ju är en principiell dum idé.